Men Eskil, välkommen in tillbaka i studion och nu är ju stunden kommen som alla har väntat på, förstår jag. Du har en liten spelskola här. Ja, jag ska försöka ha en spelskola och jag har tagit fram ett par punkter. Och den första punkten, som är kanske den allra viktigaste punkten, är att man ska förstå oddsen, hitta spelvärdet. Och kan jag ta ett par exempel på det, att om jag och Magnus Nyström skulle mötas i en boxningsmatch så är det ju två opponenter. Det är 50% chans för Magnus, 50% chans för mig om man ser det rent. Två stycken som möts. Men Magnus är bättre på boxas än vad jag är. Så chansen vet att det är 60-65% chans att Magnus slår mig. Och så är det att bolag sätter två gånger pengarna på båda oss. Så finns det ett spelvärde att spela Magnus eftersom han slår mig 6 gånger av 10. Och skulle man spela mig, då skulle man förlora i längden. Skulle man spela Magnus. Det är ett tvåvägsspel. Ska jag ta ett trevägsspel där vi blandar in sår? Vi säger att vi tre, vi ska ut och dansa, vi tre. Vi sitter på ett ställe och vi sätter på odds. Vem blir först uppbjuden? Då skulle Sara stå till ungefär 1,03. Magnus 4-5 gånger pengarna. Jag skulle förmodligen stå i 70 gånger fläsket. Men det kan ju finnas någon som ser lite grann dåligt. Som kommer och bjuder upp mig först. Och 70 gånger pengarna, det är ju ett överåt i sådana fall. Så som det gäller hela tiden väga in sannolikheten, var chansen för att man vinner respektive förlorar. Så det är en jakt på överoddsen helt enkelt. Ja, och gör en bedömning. Men de är väl inte lätt att hitta heller? Det är, just lägen ner du kommer, för de ska stå 1,10, 1,15, 1,20. Då är det mycket svårare liksom att leta upp de oddsen. Man ser att 2 gånger till 3 gånger skiljer sig oerhört mycket mer i odds. Men hela tiden är det en avgivning, alltså vinstchansen. Hur stor är vinstchansen? Det är den viktigaste punkten. Jag hoppas att ni hängde med på de här lite spekulativa. Men jag tycker att din hatt liksom sänker din odds lite ändå. Ja, men då kanske jag skulle stå till 55 gånger. Det har gått ner. Det är lite grann vilken mundering jag har på mig. Nästa punkt är att plugga. Ganska enkelt. Det finns inga genvägar till framgångar. Det är stenhårt arbete som gäller. Plugga på, då ökar du förutsättningar. Så är det inom alla branscher, framförallt inom spelbranscher som är en väldigt tuff bransch. Nästa punkt som jag har tagit fram, det är att analysera. Också väldigt viktigt att göra. Efter matcherna, det händer att jag har vunnit pengar på lag som jag har spelat, fast egentligen inte varit så bra spel. Jag har haft marginalerna med mig. Ibland så har jag gjort riktigt bra spel som inte gått in för att marginalerna emot mig. Kolla upp, lika viktigt som att det pluggar på, analysera efteråt. Alltså, hur är det skadeläget? Vilka saknas? Det finns ju hårda värden, det finns mjuka värden. Skulle Messi vara borta i Barcelona, det är ju väldigt tungt avbräck. Skulle det vara en marginalspelare så är det inte lika tungt. Det är också faktorer att väga in och läs efter matcherna referaten. Var det rättvist nu att Luleå vann med 3-1? Ja, de gjorde en dålig match och de stod då ett väldigt lågt odds, så att även om det gick in så var det kanske inte så bra spel. Våga avstå spel är nästa punkt och också en viktig faktor. Det finns så oerhört mycket spel idag. Det finns så många spel, det finns överunder, det finns halvtid, fulltid, det finns handicap och allting. Och jag kan garantera att bra spel kommer aldrig försvinna. Så har man inte känsla för någonting, håll i plånboken. Vänta tills det är rätt läge så spelar man då istället. Och det går ju också in den punkten, så håll i degen. Det finns ett lag som aldrig kan, de är hur säkra som helst. Men alltså, det finns, så är det med idrott. Sverige, Vitryssland, vi pratade om förra veckan, så finns det för skrällar. Det har ju också ett, ja, vi är redan vidare. Alltså det finns inte, det kan hända sensationer, så att det ska man också tänka på. Så att, aldrig ta något för givet helt enkelt. Nej. Och håll i degen, där jag brukar dela in mina spel i A, B och C. A liksom är för att på något väldigt mycket, då är det maxinsats. Ett B-spel, medelinsats, och C, lite grann lägre insats än B. Då. Så att, ett par punkter att tänka på, så förhoppningsvis ska vi kunna bli en vinnare på detta. Gud vad vi kommer vinna pengar nu, Sara. Verkligen. Ja, vi får hoppas på det i alla fall. Ja, verkligen. Tack så jättemycket, Eskil. Det var så lite så. Ja, alltså superbra. Eskil är ju som, jag kände att jag presenterade inte dig tillräckligt väl precis innan, men alltså det är ju vår spelguru som alltså vann 67 000 igår. Ja, jag var med mig, jag och Jonas Ren, vi fick in två system på V86 och så att Jonas var som kompade ihop systemen, så var det ju V86 på Åby och Solvalla, så hade vi tippat tillsammans, men framförallt Jonas, så att det gjorde att jag kände mig extra stark inför dagen. Ja, det är underbart. Men en sak jag inbillar mig lite grann, om jag får inflika en grej som jag tror folk ofta gör fel också, det är att man spelar på någon sorts rus eller ilska, alltså man har precis fått in något spel, är jätteglad och tänker, ja, nu är jag oslagbar, och så bara öser man vidare utan att
egentligen tänka sig för. Eller tvärtom, att man har förlorat och så är man arg som fan och ska liksom vinna tillbaka där man har förlorat. Ja, men det båda de lägena är ju verkligen det är helt inte bra. Rätt. Ofta tänker man att nu vann jag x antal kronor igår. Ja, men då kan jag spela för lite grann idag. Det spelar ingen roll, så jag har ändå vunnit dem. Och sen när man har förlorat, nu chansar jag liksom slänga in någonting och spela. Så att det känner jag mycket väl spela tillbaka. Spela folk ofta, eller folk, det vet man kanske inte. Men att spela med hjärtat ibland. Ja, det händer. Mm. Det tror jag inte jag har gjort det, för det har varit black för länge sedan med mina lag. De går ju så fruktansvärt dåligt. Det är Sunderland kämpar Premier League i botten varje år. HB och du är allsvensk. Kalix i bandet går inte så bra det heller. Så att det, tyvärr. Men det kan nästan vara tips också, spela inte med dina favoritlag om du inte hejar på något väldigt bra lag. Då får man heja på Barcelona då. Ja, exakt.